Ja, hej och välkomna ni som sitter här i våra lokaler på Saltmätargatan och över 140 personer som sitter ute online i vårt avlånga land. Jag heter Enrico Diacco och är forskningsledare här på Entreprenörskapsforum och ska försöka moderera och fördela ordet till en panel och till de här två presentatörerna. Lite kort bakgrund till varför vi gör det här. Sedan några år tillbaka i tiden så har vi drivit ett projekt med konkurrenskraft. Sveriges konkurrenskraft, hur ligger vi till? Och driver konkurrenskraften i den här nya världen? Och vad bör vi göra policymässigt? Vi har publicerat nästan 15-16 rapporter med olika teman. Allt från regleringar till att bygga upp databaser kring konkurrenskraftens utveckling, tillståndsfrågor och så vidare. Allt som på ett eller annat sätt kan påverka. Och det är ju massa faktorer som driver konkurrenskraft, teknologisk förändring och kompetensförsörjning och sådär. Men på senare tid har man också tittat på det här med management som en stor och viktig drivande, eller affärsmodeller till och med. Man har bara tittat långt tillbaka i tiden, men det finns fina historiska exempel på affärsmodeller som har varit väldigt betydelsefulla för konkurrenskraften. Och vilket jag tycker är kul. Det är stora pengar det handlar också om man kan ställa om till en ny tid. I Davos för någon dag sedan släppte man en rapport faktiskt kring Cirkulära business model inom built environment, alltså bygg och konstruktion. Så har man gjort lite rövarkalkyler där också. Där visat att profit gain lägger ungefär 25-30 miljarder om man skulle kunna ställa om till cirkularitet och cirkulära affärsmodeller. Så man får ta de där kalkylerna med lite man behöver inte tro på dem helt och hållet, men förmodligen är det ganska stora pengar ändå om man kan ställa om. Så jag tyckte det kunde vara passande inom ramen för det här projektet att vi skulle göra någonting som ligger lite utanför diskussioner kring konkurrenskraft, nämligen det här med cirkulära affärsmodeller. Och därför bad jag Johan och Vinit att skriva en rapport som ligger där borta som ni kan ta. Och de ska strax berätta vad det handlar om också. Men det handlar väldigt mycket om en noggrann genomgång då av vad gör företagen, vilka hinder föreligger, hur bra är vi då på den här definitionen av de här affärsmodellerna i svensk tillverkningsindustri. Vi ska diskutera lite policy, det gör inte Johan och Vinit, det har de sagt, det gör vi inte. Men vi kommer att göra det i panelen i varje fall, kommer vi diskutera policy helt klart, så får de komma in där med på något sätt. Har policy någon roll överhuvudtaget i en sån där fråga? Och det är viktigt för mig för att jag är nationalekonom och vi har alltid vi tror på marknaden, men policy är betydelsefull ibland. Så upplägget är enkelt, klassiskt. De presenterar, sen har vi en panel och de ska introduceras sen när de kommer upp. Vinit och Johan har 20 minuter på sig att gå igenom sina bilder och en sammanfattning. Och de kommer hålla den på engelska, men panelsamtalet kommer att vara på svenska. Jag ska försöka också ställa frågor till publiken eller att ni ställer frågor till panel och författare. Men det beror på lite grann hur vi ligger till tidsmässigt. Okay, so please, welcome. Great. Nice to see so many of you here, and also much welcome to those of you that are with us online. So we'll start by thank you, Enrico, and also Entreprenörskapsforum to giving us this opportunity to write this report. I think it's always a pleasure to write non-academic reports to kind of really express our thoughts and ideas here. And I think this would be a great input for the discussion that is to be followed. So there is no confusion. I'm Vinit, and here we have Johan. Let's start with industrial examples. I mean, let's contextualize ourselves a little bit more. What are we really talking about? So, okay, so it should be this here. Sorry, my mistake. First example comes from ADD Motion. They offer electrical motors to process industry. And in addition to selling their products, they are also offering motor as a service, which basically ensures reliable and performance of their motors throughout a contracted period. And to make it even more circular, what they do is to ensure that at end of the product life, they take care of it back. And together with their ecosystem partners like Ställa Recycling, they try to reuse the material from the old motors in the manufacturing of new motors.
Moving to forestry then, here we have Komatsu Forest that is using proactive maintenance contract, building on their digital capabilities of the machinery they have here. They ensure good operations, or let's say, productivity for the entrepreneurs, as well as provide training to the operators to reduce CO2 emissions and fuel consumption. Moving to logistics, transportation. Here you have Scania, which is basically using smart tags in the products as well as sensors connected to the trucks, providing a visibility towards end-to-end logistical flow to a logistical company, which then is an input towards CO2 reporting towards different actors and potentially even taking some action towards fleet-oriented reduction. Next example comes from mining, and coming from North, we are very much into mining. Here you have Epiroc, where you see a autonomous vehicle offered to them, very much offered in Canada and Australian market. And by introducing this, they have enhanced the productivity towards their customers. And now from one shift to 3 shifts almost being run continuously, in Sydney, and having inland Australia operations being remotely monitored. Volvo Construction Equipment takes it one step ahead, not only taking their equipment, which could be electrical or combustible, and also taking other OEMs equipment and taking responsibility for site operation, optimizing it, CO2 reduction, productivity gains, and so on. And our final example comes from LKAB, and I think the intuition for many of you will be to think that mining industry as such is by definition not circular. I think the remap project or park is just a great example about how to improve circularity and create value out of waste. And I'm sure we will have maybe diverging opinions here about what qualifies for a regenerative circular business model. But in my opinion, this is an example. What LKB does is to extract rare earth elements, gypsum, mineral fertilizer products, and other things out of the tailings, which is pretty much the waste generated from the mines. So this is just a great way to kind of reconceptualize and recreate value that was once lost. So I think it's a great example of circularity. The practical examples that Vinit was explaining, and also this remap project, are examples of what we in this report would call circular business models. The most important kind of defining characteristic of a circular business model is resource efficiency. And it's basically companies remaking the way they create value, the way they deliver value, and the way they capture value, so as that the different components of a business model becomes more resource efficient. And that they can do by extending the lifespan of products and parts, by engaging in recycling or various other type of activities in order to kind of craft out or carve out their firm specific circular business model in order to achieve environmental impact, social impact, and economic impact. And very often, more often than not, they do this not alone, but together with partners in some kind of collaborative ecosystem setting or down the value chain. So essentially, what we see is that for Swedish companies, for them to remain competitive, I mean, it's obvious that they need to have a clear sustainability and circularity agenda. And this kind of goes hand in hand. And in order for them to link this, it's very important to operationalize practices and come up with a profitable business model. And that's what a circular business model really allows. What also Johan was trying to kind of communicate with the definition is that there may be different interpretation and application of circular economy principles into an operative profitable model. So from industry to industry, we will see variations and different way of executing it, because this is not an easy transformation for industries. So where does Swedish industry actually stand? Let me spend 30 seconds on the method. So we in this report, so we went through the academic literature on, basically, researchers doing research on Swedish industry going circular. We went through the gray literature. We went through a lot of company examples.
from websites and sustainability reports. And in total, I think this report lists 167 references. We can make a click. Our best estimate, this would be key listening in Swedish, impossible to translate into English. But we think Swedish industry are somewhere here. And then think about the y-axis as the, environmental, social, and economic benefits stemming from improved circularity. So y-axis would be resource efficiency and then x-axis time. So we're still very early. Much of what we see out in Swedish industry is actually pilot experiments. There are services and products being launched, but we are definitely not way ahead. Are we worse than other countries? Probably not. Maybe we are even a bit ahead, but we don't really know. It's really hard to compare Swedish industry versus other countries. A main section in the report is about barriers that kind of prohibits the transition. Jonas Gravström, that will be in the panel, he has done research on the same topic. And I think one of the things I learned from you, Jonas, was that even weak or tiny barriers can have a huge impact in kind of blocking circularity from happening. I don't think we really have the data to kind of tear out the exact strength of the different barriers, but they are many and strong. These are the most important ones. For value creation, a failure to utilize emerging technologies, and in particular digital technologies, to improve circularity. Not fully involving customers in co-creation. This is super important because here we're moving from product sales over to advanced solutions. An ability to create value with new type of ecosystem partners. I'm sure Lars from Ragn-Sells would like to take that position and move up the value chain. One example could be recycling actors. For value delivery, underdeveloped service delivery organization. This is really important as we're talking about here about Swedish large firms that operate on international markets and need to cater to very diverse customers, and often they are not in full control of the kind of resale organization. Also clear barriers to value capture. So like when a company goes circular, it tends to kind of tilt its revenues from capex to opex, among other things, which makes it hard to kind of create or design a viable revenue model, and also to mitigate certain key risks, among them adverse customer behavior, for example, that tend to plague a lot of the advanced solutions or service contracts that we have studied. So, I mean, in addition to understanding the barriers, we were also very interested to highlight what is Swedish industry doing. And we take a theoretical perspective of strategy as practice, which basically means trying to map out different activities that we have read or seen across the industries. And we try to cluster them across some categories of practices here. So I'll just walk you through some of these examples. And this is not from one firm. I think we have pick and choose from different industries and different examples. So first one is very much around designing and experimenting with new value propositions. And essentially, this is about that new values are to be tested out with customers. And again, going back to this part, the circular economy can be interpreted in different ways. So we see experimentation around narrowing-oriented business models, slowing-oriented business model, or closing, or even regenerative business model. And those experimentations are great, so often very technology pushed, but it's also very critical to understand revenue models. And I think this is also something industry starts to recognize. And what you start to see very clearly is the move towards advanced service contracts, subscription models, even kind of co-development programs. So advanced consulting, Volvo Construction Equipment, for example, have a CO2 reduction program where they really build on their core competence and work closely with customers to ensure that they can really change the operational setup and ensure that, sustainability gains. The second set of practices are very much around organizational competence and building. And here it's very clear for us that there is a huge investment needed on the digital part of the organization. Again, we are very much have been focusing in this report on larger B2B firms. For them, it is fundamental to have more digital capabilities. Talking with Epiroc, one of the biggest unit that they have had that has invested significantly over the last 3 years is their digital solution unit that works across
1,300 employees, out of which 1,200 were recruited last year, really talks about the scale of changes and skill development happening within this organization. What organizations also recognize is not everything can be in-house, and that really goes towards this modular approach to competence building, really breaking down where should we focus on, where should you let other actors come into the equation so that you can actually compensate for this skill set. Artificial intelligence organization, really good in analytics can be one example of that. Local presence in a market that you really can't invest in because this takes a lot of time. So that also goes on this ecosystems actors being involved to kind of, through a modular approach to build competences. That's a great segue to the third practice, which is very much around ecosystem creation and orchestration. From ecosystem creation perspective, it's very obvious that there is a need for negotiation with the existing partners in the value chain or supply chain. They need to align with the strategic initiatives these larger companies are driving. That's super important. Not that easy, not that obvious for many of them. But in addition to that, you also need to add new partners, that are coming up and providing these competence gaps and providing the possibility to offer the solution. So very much about reconfiguring the ecosystem around you, around the specific value proposition that you're trying to offer. And as you have this network ready to test it out, there is a clear need for alignment between the actors. Who's going to create what value? Who's going to capture the value? Would be the role distribution, very much around the orchestration. I think this is super important. And then finally, it's very much around circular business model transformation and scaling attempts. We see a lot of changes around the technical part, but it's also a big organizational change, which takes multiple years for these organizations that have 100 years plus heritage and experience. Here we see quite clearly a move towards creating a vision around circularity, competence building or change development programs within the organization, as well as trying to take down the product-oriented silos within the organization, because many of the solutions are not product line-oriented anymore. So this is kind of a fundamental part with revising and transforming organizational operations. And then finally, very much about scaling approach. This is probably one of the biggest challenge and kind of, working that we see. Many of the sustainable circular solutions we have witnessed around the companies are not that easy to scale. You really need to work very closely with customers, and that really requires you to be much more engaging, and the replicability of this or scaling of it as compared to selling just a hardware is very different. And that really is one of the biggest practice that they're trying to introduce within the organization. How do we scale it in different markets with different customer segments and so on? I think one thing that makes scaling of a business model or circular business model very unique compared to scaling products, if you think about product ramp up, is that you can't go to mass market immediately. You need to go to one customer and learn from that, and then you scale with the next customer, and then you move to the next customer, and so on. And that tends to kind of bring down the speed of scaling attempts. And I think that's also one explanation why it's so hard for kind of companies to climb along this S-curve that we were alluding to some slides ago. So then the question becomes, okay, so given the barriers and given the practices, how, what should Swedish industry do? How can they kind of mitigate the barriers and improve the practices? I think our report is has a longer list than what is now on the slide, but this will be our favorite picks. Definitely engage in experimentation, scale whatever works, close down whatever doesn't work. Engage in something called mimicry. So paradoxically, we think the kind of circular business model innovation process to a large extent is about not innovation, but imitation. So you learn best practices from other companies and industries and then company. Matthias Axelsson sitting down there, he's from Handelshögskolan, knows this very well, teaching this exact principle in multiple of the sustainability-oriented programs at SSC. The second one is very much around digital technology necessary for driving circularity. I think maybe this is not any more of a conversation. I think it's very clear that they go hand in hand. So for us, this conversation around twin transition is really fundamental. So, how do you ensure parallel and mutually enforcing transformation towards developing your digital capability while also driving sustainability initiative? And, how do they self-reinforce each other?
it's not very clear, and also it may be kind of trigger and effect or, working together, but it's definitely one of the most important aspects to consider here. And finally, better and more diverse ecosystem collaboration. And it's a core competence explanation for this. Like when a large company, even let's say ABB with 100,000 plus employees, want to do a circular business model, they can't pull it off themselves. So they need to collaborate with others. And then you need to have very, clear ideas for, who are you going to involve, division of labor, making sure incentives work across different organizations, and also bring in new type of actors in order to kind of execute on what the circular business model would require. Finally, some thoughts on policy implications, and to be honest, this is a little bit out of the comfort zone for Vinit and me, our policy researchers. We are more kind of, into the nitty-gritty inside companies. And, I think it's an open question. We can throw this to the panel, whether, existing policy in place is enough and does the job, or whether more is needed geared towards, circularity in particular. But one idea could be policy support in the form of directed R&D programs, maybe bench learning across companies. We know that Vinnova and other actors, they are kind of orchestrating these type of activities already, but maybe more can be done. Then the other example, also going towards this cross-learning, it's super important to have some actors that are driving knowledge sharing and possibility to also, support those organizations that are not able to or willing to make the change. And that's very much, we see definitely the role of network actors to be very important here. So Teknikföretag and IUC, Automation Region, really the specialists that have the connections and contacts with the other group of companies that are not really in the, on the higher end of this curve is super important. And I think quite a bit can be done there. And then finally, improving circular economy standardization and certification. So this is very interesting. And there can be many different examples around it. There are some initiatives running on it. There are national ones, there are European ones, even global ones. But the problem lies still, as we are creating new values and new solutions start to emerge in the industries, is the policy ready to kind of, support them? And I think maybe not. Maybe we are not really even thinking about it so much here. So to give you a very simple example, talking with Scania and talking about the batteries that are part of the trucks. When this battery reach end of the life, they have a kind of a value proposition right now in the market for the second life of the battery. But then getting the battery from Spain in a truck that has kind of reached the end of the life to Sweden, it's not that easy. The policy doesn't allow for that movement. That kind of disrupts the whole business model around this offering, which could be done, which would be great in terms of circularity, but is not possible. So I think there is an important conversation that needs to happen here, and discussion both at national level and EU level. Right. So our final slide before passing it on to, or passing it back, I should say, to Enrico and the panel. In writing this report, like a challenge for Vinit and me was that we are fanboys. Like, we love Swedish industry. We have a bleeding heart for large Swedish companies. We are very kind of pro industry, and we are also concerned about competitive advantage of Sweden as a nation, the kind of broader background issue that Enrico was alluding to. But that being said, our report actually shoots mainly at industry rather than policy. We are not aware of a single Swedish firm that has so far successfully scaled the circular business models so as to replace the incumbent linear ones. And, brown assets are going down in the future. We are, quite convinced that, it will not be possible to even compete if you're not sustainable and circular. So, industry needs to act and move quicker along the learning curve. And maybe those will be the final words from our side before opening up for a broader conversation. We also think that, a lot of the practices and barriers are actually within arm's length of industry. So I think we should ask ourselves, before we move to kind of what should policy do, we need to ask ourselves, what could industry do in order to speed up this transition? Thank you. You managed in 20 minutes. Great, absolutely great.
big star. Two questions before we put up the panel. So was it something in your research here that was, that you didn't expect, was surprised you, is it? Or not? So in my opinion, maybe from my perspective, maybe the slow speed by which this trend is unfolding. So even though I've been doing research on this, pretty much since 2016, together with you, together with Peva Kogasi sitting here, together with other people, I was expecting that more would have happened. So that maybe that is a core learning for me. Yeah, which we shall discuss definitely. I have one more question. That's a big one. It goes something like that. You say something like profit maximization as a way of progressing and advancing and not just a source of financial benefit. You're writing that basically. So I, as an economist, I kind of ask myself, so is this the end of profit maximization basically? Or? No, not at all. I think, so the way we think about it is basically that, going circular is a way to assure profit maximization. And, we come very much from business economics kind of background, although we're by no means, formally trained as economists. But we are not naive, and we totally realize that companies need to make profit and, in order to sustain the competitive advantage. That is what companies are about. And we are more concerned about how is that going to happen in the future. And then we think, improved circularity is a very important antecedent to make that happen. And I think maybe there is this part of that, which we didn't talk too much about in this presentation, with the upfront cost. Yes. And I think that's obvious, there is no avoiding that. So there would be a time where there is a lot of money needs to be funded to drive this initiative, which will be profitable in a while. That needs to be taken into consideration. So I think this is kind of one of the key issues also to bring up to the table. Okay, so you believe in the Davos report, there's big profit gains actually to changing to circular business models. That's a leading question. I would say short answer, yes, but a lot of complications on the road. Okay, I will go through the complications. Yeah. Okej, vi går över till svenska. Helt enkelt, vi tar upp panelen här då. Ni får vara kvar här på något vis. Så vi kan samsas alla fem. Och då har vi 3 experter på detta. Jonas Grafström, vice vd på Ratio och fildoktor miljöekonomi. Välkommen. Ja. Magnus Wanger, expert miljö på Svensk Näringsliv. Katarina Beach, Crystal Myers Good, stort företag som håller på med sådana här saker. Ja. Lead Public Affairs, eller hur? Så var det. Stämmer bra. Precis. Jag introducerade aldrig de här 2 personerna. Liksom. De är professorer på Lunds tekniska universitet. Liksom. Luleå, precis. Nu har jag gjort det. Ja. Okej. Jag börjar med en sån här fråga lite grann då. Så både Vinit och Johan skriver här mycket om paradigmskiften. Det här skulle vara ett paradigmskifte. Och det liksom göra så här, ni får säga ja, nej eller ja helt enkelt på det. Är detta ett paradigmskifte vi håller på att se? Magnus? Marcus. Ja, i allra högsta grad skulle jag säga det. Och både i Sverige, i EU, globalt ser jag skulle beskriva som paradigmskifte. Delvis, alltså många industrier kanske kommer in nytt på det här, men det finns också många som har hållit på med någon form av cirkularitet ganska länge, men kanske inte kallat det cirkularitet och varit mest business, det är liksom stenat och många andra som har tagit in återbrukat och försökt få ut råvaran. Så ja. Ja, okej. Jag skulle vilja säga den branschen jag är i, som då är life science, där kommer det ganska plötsligt. Men det är mycket policydrivet eftersom vi jobbar mycket gentemot det offentliga. Så att jag säger att det kommer som ett paradigmskifte för oss, ja. Förstår folk det i industrin? Ja, nej. Vissa som du är inne på här har jobbat med i årtionden, fast under andra begrepp och andra terminologier. Jag tror medvetenheten ökar. Och breda näringslivet i företagen ser väldigt annorlunda ut beroende på vilken bransch och företag att titta på.
Jag skulle säga framförallt är det inom politiken, inom regleringen som den här medvetenheten har ökat. Och det har vi sett senaste 5-10 åren på många håll. Det har kommit väldigt mycket reglering kring det som lite driver fram policyutvecklingen också. Men jag skulle säga att paradigmskiftet är snarare hos politiken. Jonas? Ja, jag tror forskningsmässigt så blev det kanske riktigt tätt för 5-6 år sedan. Jag gjorde någon Google Anagram, kolla hur mycket det användes i vanliga internet- och forskningslitteratur. Det var verkligen en peak där och det också EU tog ganska specifika beslut. Men nu ska vi bli cirkulära och då hoppar ju kanske forskarna på tåget. Jag tycker det är väldigt positivt. Men sånt här tar tid. Alltså det är ganska långa omställningsprocesser. Det är bra att jag kommer igång med det. Katarina? Och jag som då ser lite, jag har ju jobbat delvis med policy och ser att det finns ofta väldigt mycket strategier. Men sen när man kommer till handling och handlingsplaner så är det betydligt svårare. Så att strategiskt så är policy väldigt mycket med, men sen då, och det är väl där vi då som företagare också har ett ansvar. Så jag delar den reflektionen ni hade i början att man också behöver ta ansvar för vad är det som ska åstadkommas. Vi börjar med några lite övergripande frågor och sen ska vi dyka ner lite grann i hindren och sådär. Johan och Vinit säger någonting om att implementeringen går trögt. Johan i en artikel, eller i vårt pressmeddelande, säger att han är lite deprimerad över att det går så långsamt på något vis. Har andra länder kommit liksom lite längre då? Kan man säga någonting om det? Finns det någon som står ut? Är det någon industri som står ut? Jag skulle säga framförallt är det väldigt beroende på vilken industri eller vilken typ av bransch man tittar på. Alltså, föregångsländer, många lyfter ofta fram Nederländerna. Jag skulle också vilja slå ett slag här för Sverige jämfört med hur många andra länder står sig också. Visst, det finns absolut mer vi kan göra här och så kommer det ske. Men jag skulle säga att om man skulle försöka sig på någon form av ranking, jag skulle själv inte göra och jag skulle vara lite skeptisk mot de studier som gjorde det. Jag tror ändå Sverige står sig rätt bra. Och det betyder inte att allt är bra, men jämfört. Du är inte deprimerad? Nej, inte alls. Jag har ju förmånen att se mycket av den innovationer och lösningar som tas fram nu. Det gör mig snarare motiverad. Jag tror också att det kan vara en effekt att vissa länder ser bra ut för att det är där i Europa en del av verksamheten är koncentrerad. För att Sverige till exempel är ofta en för liten marknad för cirkularitet på vissa produkter. Jag pratade nyligen med Parkett, de gör i princip alla plastgolv i Europa och de vill ha en anläggning. De har 3 olika typer av golv. Jag kan inte vad de heter. Men 3 olika typer av golv. Det räcker med en fabrik som de återsamlar golvet, väver ner det och gör nya golv. Och en av dem är just i Holland, som du sa. Och då är det ju ganska självklart att ju närmare man är den här fabriken då kanske det blir en större grej. Det är lättare att transportera en lägre transaktionskostnad för att återbruka material. Men då kanske inte platsar vi långt upp i Luleå är sämre på att ta in det är så långt att transportera det. Och det är utan att ta upp alla problem man har att transportera över gränser. Det är ju svårt att definiera ett utrivet golv är på något sätt ett avfall. Och det borde det inte alltid vara. Alltså det är ju skräp på sätt och vis i lagens mening. Och det gör att det är ganska svårt att transportera skräpet genom Europa. Men det här skräpet ska inte vara återbrukas i nya golv. Och de säger att Parkett säger att de sa att det sätter sig lägsta möjliga för annars åker de fast någonstans på vägen i någon region kommer säga stopp, jag kommer transportera det här. Rätt. Om det är ett problem kanske inte är inget problem. Katarina, läkemedelsindustri. Ja, där tänker jag lite att vi har ju svarat på i Skandinavien och Norden, men det som lite är vårt problem tror jag framöver, för just nu är det rätt okej. Men det är det att många andra länder har lyckats efter pandemin att arbeta mer datadrivet och därmed också kommer kunna analysera sina olika delar på ett mycket tydligare sätt. Och där är det viktigt för Sverige och hela Norden. Där det ser lite olika ut inom life science hur snabb man är och vad man är duktig på. Men att faktiskt bli duktiga på den delen att få tillgång och tillgängliggöra olika typer av data. Just för att kunna förstå vad är det vi gör och hur blir vi då bättre inom olika delar av sektorn. Och också hitta de här ekosystemen tydliga. Var finns de här vinsterna? Vad kan vi faktiskt vara de som är bäst? Vi har ju lite företrädare för andra branscher här. Ragn-Sells exempelvis. Hur lägger vi till? I er bransch ligger vi bra till? Är inte Ragn-Sells här? Där? Vår bransch? Ja. Vi är ju kopplade med andra branscher nästan. Det är ju mittemellan. Okej. Håller ni med om att vi ligger liksom lite efter? Eller? I Sverige? Eller? I Sverige.
Ja, det. internationellt? Du behöver inte svara. Jättesvår fråga. Det beror ju på precis som. Okej. Ni kanske har frågor. Ja, men så här, vi tror egentligen inte, och jag tror inte vi skriver någonstans att Sverige ligger efter andra länder. Vi har heller inte riktigt data för att kunna yttra oss om det. Däremot så kan man ju titta, EU publicerar ju, och det här vet Jonas säkert mycket bättre än mig, en hel del index där man jämför medlemsländerna, inte på cirkulära affärsmodeller, men utifrån cirkulär ekonomi. Och där tror jag Sverige ligger inte topp 3 någonstans, men vi ligger nog ish medel eller lite över medel på de flesta. Och då kan man ju tänka sig att en cirkulär affärsmodell är ju det sättet liksom ett stort industriföretag operationaliserar idéerna i den cirkulära ekonomin in i sitt bolag. Så jag tror att när vi säger att vi är deprimerade så är det egentligen inte så mycket att Sverige ligger efter andra länder, utan det är mer i absoluta termer att svensk industri inte har kommit längre i och med att vi länge har upplevts vara eller kanske ansetts vara ett land som är någon typ av liksom föregångarland vad gäller hållbarhet och cirkularitet. Jonas, du viftar. Jo, jag tänkte bara att bli mindre deprimerad. Så det händer några coola genombrott då och då som rör oss ganska långt framåt. Länge har det varit problem med plaståtervinning, att svart plast är nästan omöjligt att skanna av automatiskt och se varför vet jag inte så. Jag vet varför. Men det är svårt och det har gjort att plaståtervinningen har varit svår. Men för någon månad sedan så öppnade Site Zero, det är de som gått med 9/11, men det är inte det i Motala. Och det är en ny stor anläggning för att återvinna all plast i Sverige. De har kapacitet att ta in allting och faktiskt sortera det väldigt bra. Så det är ett enormt hopp av vad man kunde göra. Och sen då hela industrin bakom, hela industri- och kemiindustrin kommer kunna få produkter härifrån och kunna bli cirkulär. Det kunde man inte tidigare, så det är skulle kunna ett genombrott. Men sen Sverige är också ett litet exportberoende land, så väldigt stor tyngd på export. Så mycket försvinner ut. Det gör det lite svårare. Alltså en del av cirkulariteten blir svårare när vi inte har kontrollen på många produkter. Johan, då visar vi många bra exempel, speciellt på de stora företagen som har business-to-business kunder som är ganska lätt. Alltså maskinerna är där och det är bra, men många andra exporterande är ju så till konsumenter, produkten försvinner utom kontroll i andra länder, så vi får inte tillbaka materialet på samma sätt. Så det är ett problem. Om man nu ska tänka sig hur långt Sverige har kommit. Jag är inte helt säker på att den mest relevanta jämförelsen är mellan nationer och mellan länder, utan snarare att vi tittar på enskilda branscher. Dels finns det jätteolika grundförutsättningar för hur mycket kan cirkuleras, hur ser materialflödena ut. Kan ta en av våra medlemsorganisationer är med bergmaterial till exempel. Det är enorma volymer i vägen och offentligt. Där är inte lätt att cirkulera, utan där är snarare regionalisera, har liksom lokaliseringsprincip. Där är de största miljövinster som kan göras. Medan i andra, då får vi titta i ganska globala materialflöden. Så jag tror att den relevanta måttstocken snarare titta på jämföra branscher. Sen kanske det kan göras mellan länder. Men det är lite svårt att det ser väldigt olika ut. Så, Sverige, norra Europa, mycket skog. Bioekonomin och biobaserade insatsvaror spelar in här. Den jämförelsen finns inte riktigt med andra länder, liksom mer kontinentala Europa. Så jag tror nyansera bilden av hur långt Sverige har kommit och vad våra företag bidrar med. En annan sak som jag inte har funderat mycket på, det är det här med vad är värde egentligen. För att många gånger som vi är ett traditionellt företag, startades 1887. Vi har inte jättemycket med vad man faktiskt kan tillverka. Och jag tror att det är ekosystem som vi är där, behöver man omrevidera vad som är värde. Och jag tror att det är så i många så här traditionella branscher. För plötsligt kan man göra insatser som man inte kunde tidigare. Och då betyder det liksom att värdena ser väldigt olika ut i de här flödena. Och vi försöker verkligen jobba så här cirkulärt och tänka på de här nivåerna. Vad gör man som patient, för samhället? Men det här är ingen lätt materia, för att alla i det här ekosystemet ser olika värden och har väldigt olika definitioner av det som man definierade liksom ganska otydligt. Jag kan tänka mig att det finns paralleller inom andra sektorer också, så där är också en viktig diskussion tror jag att ta i Sverige. Så att man bara för givet att vi ser samma värden när vi diskuterar cirkularitet. Ja, jag kan åka på bergsmaterial för det. Jag tycker det är superspännande. Kanske typ 3 personer som tycker det är jätteroligt. Men jag är ganska orolig för här tror jag EU kommer skapa problem för Sverige. Att EU, just diskuterar man nu om att man har en närhetsprincip av material, så att man ska inte ta in det
så långt ifrån, och det funkar säkert bra i små länder, tät befolkning. Men Sverige, så just bergsmaterial, det kommer att bli svårt utöver att vi har så långa så avstånd, så är det ganska olika jord- och jordarter och bergsmaterial i olika delar av landet. Så att säga att till exempel Göteborg inte får exportera in sten, så tunga material, men de här basically en stad på en stor leråker. De kommer behöva ta in sten, så Malmö är en helt annan och Norrbotten. Det kommer bli lite svårt, men det är goda intentioner ofta. Mycket av policyn. Så problemet cirkulär ekonomi har är ju så här, gammalt lager av väldigt bra policy som funkade för en linjär ekonomi. Man går tillbaka till Baselkonventionen från 1989 när vi hade kommit att det är inte så bra att vi dumpar elektronikskräp i Japan. Jag säger nej, så gör inte det. Satt upp ganska mycket stora hinder för att exportera skräp och avfall mellan länder. Men nu vill jag tillbaka avfall. Vi vill transportera avfall mellan länder, för det är så vi får till en cirkularitet. Så det är så all bra lag som är helt rimlig i lite grann i Europa. I den cirkulära världen kommer värdekedjorna att se annorlunda jämfört med den linjära modellen. Då. Bredare, över flera gränser. Eller? Maybe I can add in. I mean, it seems to be very obvious that as you start to create new value, you need to have new actors joining in. Or at least the existing actor needs to also renegotiate with themselves what role they need to take. And it's not very clear, even though, maybe LKAB would like to do more with, let's say, rare earth metal, how far do they want to take over, in the implementation or taking value out of it. So this is very obvious that there is a change happening here in the value chains. Yeah, and I think also around risk sharing, because who's going to do this initial investment when you are a lot of people who take these kind of steps in a more circular thinking. And that's what I find when you're trying to do these changes, then it is not an easy task to have that discussion with these different partners. And also around innovation, there are sometimes that you fail. So, I mean, how will you then take that as you have the more linear thinkers, and they're within a big companies, you have those voices very strong, and the stocks there where you need to prove yourself that you're still selling and you're a business. I see two very, very different like forces within big companies right now, at least where I am, that fighting this, or not fighting, but trying to cooperate in a good way. Jag ska prata över engelska. Ja, förlåt. Man får prata engelska. Vinit är bra på svensk. Jonas, du viktade, eller? Nej. Jag hann glömma också. Men då går vi tar en annan sån här fråga då. Det finns en genomgång av hinder och vi ska gå igenom några hinder här, vad som Måttvis tycker. Men de säger så här att hindren är till stor del företagsinterna. Det är liksom inte policy liksom, så vi tänker som ekonomer ibland, utan de är företagsinterna. Det är företagen själva som kan hantera de här. Håller ni med? En marginaljustering där bara. Jag tror egentligen säger vi inte att de är företagsinterna, för att många av hindren ligger också mellan företag, men de är inom armlängds räckvidd. Så en del hinder är inom företag, andra är mellan företag i samarbetsrelationer och så. Men på något sätt möjliggörs de ändå, det möjliggörs att hantera dem av ett företag ihop med dess partners. Jag tror att det är det vi försöker säga. Frihetsgraden är ganska stora, kan man säga så då? Ja, det tycker jag. Okay, bra. Yes, faktiskt. Jag känner spontant, och det är som en ögonöppnare när jag läste er forskningsrapport, det här är en pusselbit i ett större pusselläggare. För när Svensk näringsliv pratar om de här frågorna till 90% så pratar vi om externa faktorer. Det är reglering, det är lagstiftning, det är skatter, men också de bredare marknadsförutsättningarna. Hur skapar en god grogrund för cirkulära företag att växa fram? Forskning, innovation, kompetensförsörjning, behovet av högre utbildning, att den fungerar. Så mycket annat. Så jag säger att när man lägger det vi skriver parallellt med vad ni har hittat på det här med det företagsinterna, så tror jag att de bilderna kompletterar varandra. Och jag tror inte att ena utesluter inte det andra. Det finns säkerligen mindre företag. Nu har ni säkert varit mycket mer i närkontakt med företagen än vi är uppe från oss. Men jag skulle säga, lägg ihop de två
fundera på liksom, hur kan policyförändringar förändra liksom, den här interna organisationskulturen, men hur kan också det företagsinterna driva policy direkt så att det är en utväxling som går åt båda håll. Så det är spontant. Jonas? Jag säger väl att jag håller med lite mer om det. Men jag tror att det här med för att om man har en hammare då ser alla problem ut som spikar, men då kanske en såg och jag är en nationalekonomisk hammare, så det är väl därför jag ser det så annorlunda. Men jag har gått in i det här på helt andra sidan, men jag kan köpa att jag skulle kunna ha en social barriär. Om inte företagen börjar med det kommer jag aldrig se vars barriären är. Alltså det är de som kommer någonstans visa det. Och de måste börja arbeta, men det handlar också om att få en acceptans inom företag för att driva ett cirkulärt arbete för liksom, en företag som absolut inte tjänar på det. Så det är flera stycken man måste stångas mot. Men i min forskning har man kanske mest institutionella problem. Institutionellt. Ja, precis. Alltså, lagar och regler gör att företag kanske inte får göra det de vill. Och ibland av sådana goda anledningar också. Innan jag släpper in Katarina, vill ni svara på den? Ja, men jag tror att det är helt rätt. Jag håller med både Jonas och Marcus. Jag tror att det vi har är mer liksom, komplementärt perspektiv. Och vi har ju inte gett oss på det här med en nationalekonomisk såg eller hammare för den delen. Vilket gör att mycket av det du nämner nu, Jonas, som jag tycker är jätterelevant, det syns inte ens i vår analys. Vi har inte tagit de frågorna. Maybe just taking some examples, when we have been talking, for example, Boliden and Stora Enso, and I mean, these actors, often when I've discussed with them, it has been very obvious that they talk about, okay, biodiversity regulations are coming. Rather than helping them, it's kind of creating a policy uncertainty for them to do the investment. And they were like, well, okay, now we need to stop our initiative. Scope 3 in Boliden, they're like, we were already doing it. We were kind of moving towards this implementation. Now we need to kind of reassess it. So there are these effects of, challenges of interpreting because you need to make it kind of relevant for the whole industry. And then these leading firms need to kind of take a step back and pause till things become more clear. Jag följer på här när vi pratar lagstiftning, reglering. Risken är att i och med att det kommer så otroligt mycket, inte så mycket nationellt, framförallt är det från europeisk nivå. Ifrån det är dubbelreglering, det är ökade rapporteringskrav, väldigt höga krav på spårbarhet. Och när man lägger samman många olika lagstiftningar och dess regelverk, det blir omöjligt för ett litet företag i synnerhet att kunna hantera allt detta. På det krossliga tillståndsprocesserna i Sverige. Ett företag som de kanske har en cirkulär affärsmodell i åtanke, de har investeringar eller de har kapitalet, men det bromsas i domstol under väldigt, väldigt lång tid. Så jag tror att de faktorerna måste vägas in. Så jag skulle inte säga att det är enkom internt eller bara externa faktorer, utan vi måste se helhetsbilden utav detta. Och framförallt då tänker jag SME, det är ofta i småföretag, startups, där mycket innovationer växer fram. Där finns mycket entreprenörskap och drivkraft. Men det blir jättesvårt för dem att kunna konkurrera när de är så lite hårt ansatta av mycket lagstiftning. Så deras perspektiv måste också väga in. De har inte samma förutsättningar riktigt som vi upplever de företag ni har jobbat med i det här projektet. Det var faktiskt en av mina funderingar när jag läste rapporten, eftersom vi har så pass många små och medelstora företag i Sverige. Hur är de med på den här resan? För det är en sak, jag tänker mig själv när man sitter på ett stort bolag, då har man ju de här resurserna att också fundera med modeller och kanske försöka applicera dem i sina verksamheter och så vidare. Kanske också har råd att misslyckas någon gång. Men hur är det för de här små företagarna då att gå med på den här resan och ha möjlighet? Jag är också bekymrad över det som kom från EU. För det är ju en myriad av regelverk på den här sidan. Och vem ska då ha det samlade uppföljningen av det? Och hur hanterar man i så fall att man kan följa allt detta som i vissa fall finns det lite kontraproduktivt. Vissa lagar går ju lite stick i stäv mot varandra dessutom från EU. Beroende på vad det är man tittar på. Nu är inte jag en jurist eller tillägger, men det är mer outcome som man ser blir problematiskt när man jobbar med dem. Men jag skulle jättegärna vilja höra om ni har överhuvudtaget funderat för det rapportförfattarna just kring små och medelstora företag. Jo, det har vi faktiskt. En grej jag kanske borde ha nämnt när jag presenterar hur vi har gjort analysen och vilket material vi bygger på, så har vi ju till att börja med, vi har ju bara tittat B2B, så egentligen industrilag. Och det som kommer upp i forskningen har ju ett starkt slagsida mot större företag i och med att det där forskningen är gjord.
det vi har hittat som är på mindre företagen och mer B2C, det har vi avgränsat bort. Det är med att våra analys omfattar liksom inte snabbrörliga konsumentprodukter och interfacet mot slutkund. Men jag håller definitivt med om problemet och ser behov av det. Här kanske det också finns liksom ett utrymme för policyinitiativ. Jag tänkte till exempel som teknikföretagen har gjort, just riktat mot resurseffektivitet, hållbarhet i mindre och medelstora företag där man har attackerat precis det här problemet. I mean, one of the biggest challenge for SMEs is the limited resources. I mean, many of the larger companies are having parallel business models. Circular is still not the dominant one, but they start to experiment and everything. But for SMEs, this is not a luxury they can have. Either they are going in or they are not. It's like a choice. And if you're going in, then it's a survival strategy. To make all that commitments. So it is kind of much more of a higher risk strategy for them, and that's why they need like more clarity on the market to be able to take that. But what becomes very obvious, which I think is something we should also consider, is that many of the SMEs in Sweden are sub-suppliers to larger companies. So as they are executing sustainability, let's say Tetra Pak, they want to have more sustainability initiatives, they want to have better visibility and so on and so on. That pushes SMEs to go into certain investment, which maybe is not that well thought out and is a reactive strategy. And there we have a risk that is not maybe discussed enough. Yes, nu sa du min poäng mycket smartare än jag hade tänkt. Men kanske kritik jag hade när jag läste rapporten, vad jag tänkte på iPencil, den produkt. Det är en bok av Leonard Reed från 1958. Och säkert så Frishammar möjligen har läst kanske. Det är som Milton Friedman populariserade när han sitter med en penna och berättar att ingen människa i jorden kan bygga den här enskilda lilla pennan, utan det kan miljoner människors input på jättemånga olika sätt. Och då tänkte jag, jag tror ingen kan bygga den här Volvo-trucken heller. Så det var tiotusentals företag som på något sätt har bidragit till den här tillkomst. Och då är kanske inte bara på Volvo att vara sitter, utan det är ju hela vägen ner. Men du såg det kunde vara tyst för det. Låt oss en fråga lite grann som jag tänkt på. Ni skriver så här lite grann om betydelsen av att ha ett holistiskt perspektiv. Ni använder orden collaboration across the value chain, transformation of the ecosystem och andra saker också. Men är det något nytt eller är det bara liksom är det en helt annan ballgame när det gäller cirkulära? Nej, men jag tror egentligen inte att det är nytt. Men en grej vi har sett tydligt i vår forskning, det finns en publicerad artikel vi refererade till, MIT Sloan Management Review. Där tror jag en av huvudslutsatserna är just det här att många företag tenderar att tänka på cirkulära affärsmodeller som våra singularis snarare än våra i pluralis. Det finns en typ av bias och det här gäller framförallt i storföretag som jobbar ihop med mindre företag. Att man är lite för självcentrerad i sitt utvecklingsarbete och glömmer bort sina partners. Och till slut för att kunna exekvera så måste man hitta ett win-win i hela värdekedjan för att få det här att fungera. Tror jag av det skälet som Jonas är på i sin publicerade forskning just där att även små barriärer kan utgöra jättestora roadblocks. Så nej, jag tror inte att det är nytt, men som vi ibland brukar skämta och säga, common sense isn't necessarily common practice. Så det är en artfråga då. ja, Kanske. Jag bara undrar. Nej, jag tror inte att det är ett nytt problem. Det är snarare ett känt problem som har funnits ganska länge men som många bolag skulle vinna mycket på att försöka rätta till. Framförallt storbolag i relationen till mindre och medelstora bolag. Nu har vi pratat ganska mycket om liksom, var vi står och lite grann kring hindren och lite grann och vi är lite deprimerade eller någon är deprimerad varje fall här. Ja, implementeringen går långsamt. Vad är det som fattas då för att trycka på saker? Men jag tror att det är både lite naivt och banalt att säga att det handlar om att våga. Vi tror att liksom, industrin måste öka hastigheten. Man måste våga sig på att experimentera mer. Man måste jobba mer agilt. Man måste lägga ner snabbt det som inte fungerar. Man måste våga skala det som faktiskt fungerar. Man måste våga testa nya typer av samarbeten. Vi behöver lära mer inom branscher och mellan branscher för att kunna liksom accelerera hastigheten längs den här tänkta
S-kurvan och på sikt förhoppningsvis få mer cirkulära affärsmodeller att ta över från de linjära. Vi ska också säga att vi är ganska tydliga med det här att en cirkulär affärsmodell är inte 0 eller 1. Den är inte linjär eller cirkulär. Utan framförallt i ett stort bolag så handlar det om att liksom röra sig längs en lärkurva och undan för undan förbättra sin resurseffektivitet. Det man ska komma ihåg att i ett stort svenskt industribolag som opererar på en global världsmarknad så är kanske 0,5% förbättrad resurseffektivitet kan vara en enorm miljövinst i och med att man just opererar på en jättestor marknad. Så det får ett enormt genomslag. So one thing it was very obvious to us, when we started writing the report, and we've been doing research on circular business model for a long time. I think the concepts and the offerings are more concrete. There are customers who are paying for it. It is in specific places because there is regulatory differences or different needs that makes it more relevant. But definitely the maturity has happened, and I think that in addition to this, there is a shift post-pandemic also on the technological shifts. With electrification being a very obvious one, or automation and so on, which is pushing again, many of these industrial firms to make that change because they have to. So I think I'm more positive towards the adaptation. But when a circular business model will become the most dominant one for the industrial firm and the linear will disappear, that's a big question. Är det den uppfattningen du också har i ditt företag eller din bransch, Katarina? Alltså du tog lite min poäng. Jag tänker på det här med mod. För att någonstans så är det ju väldigt mycket det som krävs. Man måste gå från den där lilla idén till att skala upp sen. Och när det är många involverade parter, då är det inte så där enkelt att göra det. Så att det är lite mod. Man behöver jobba lite extra då, i alla fall initialt, att få till det. När man då ska förändra i den här riktningen. Det är väl egentligen det jag tänker så här spontant är det som krävs. Sen tror jag ju också att i vårt fall är det ju väldigt mycket att vi har ju patienter och de kan ju trycka på. Det ser vi också att de kommer väldigt starkt med också kunskap och kunskapsbärare. Så att det är också en del att man idag när man lever så öppet med så mycket information så vet man allt mer vad som är möjligt. Och det är också en påtryckning i den här riktningen då, att man faktiskt inte accepterar vissa saker längre. Så jag tror att den ska man inte underskatta heller. Det är som ketchupflaskor så långsamt och sen någon gång händer det. Ja. Men det finns ju åtminstone vissa nationalekonomer som säger så här ungefär. Sätt ett pris på miljö så kommer saker att hända. Entreprenörskap och innovation. Är det så enkelt? Eller? Jonas, du är nationalekonom. Ja, det är väl hälften ungefär. Alltså, vi pratar mycket om lagar och institutioner, det är också jätteviktigt. Men alltså, mycket av miljöproblemet är ju att vi inte internaliserar externa effekter. Vi släpper ut saker när vi producerar. Och det är billigare att använda nya råvaror än så här, återbrukade. Och där har du problemet att vi måste kanske få matcha ihop de här priserna. Så då båda blir mer naturliga val. Så kommer det bli lättare och då kanske det handlar om att sätta priset på nya input. Höj det. Då löser sig snabbare skulle jag som nationalekonom säga. Jag tror vi alla har liksom samma samsyn. Det är marknadsekonomin som i hög grad driver det här framåt. Och jag vill återigen slå ett slag för just det här. Se till undanröj de hinder som finns. Både liksom ekonomiska styrmedel, lagstiftning på olika nivåer. Men samtidigt skapa den här positiva grogrunden för att fler modeller ska växa fram. För det är inte bara de befintliga utan vi vill även ha framtidens företag. Småföretagare. Och där tror jag en av era till absolut bästa slutsatser är just här satsningar, forskning och innovation. Att det på något sätt, har vi den på plats så kan företagen till stor del ta mycket vidare. Så jag tror, det är min avslutning. Säkerställa att vi river undan hinder som motverkar det här. Vad är det för regleringar som faktiskt motverkar en större spridning av den här typen av affärsmodeller? Kortfattat, det ena är nyckeln i alltså rapportering, verifieringskrav, mycket som inmatning av data. Det andra halvan är handelsavtal. Vi har varit inne på lite att frakta det som kanske klassas som avfall idag, men som är en resurs vi behöver ta tillvara på en cirkulär ekonomi. Den typen av reglering. Så jag säger cirkulär ekonomi och handel och framförallt en slags global frihandel går väldigt mycket hand i hand. Men där är det väldigt svårt att vi är lite låsta fortfarande i länder, i nationalstater, det är så vi tänker. Medan marknaden är betydligt mer global än så. Är det någon som vill säga emot detta scenario?
Nej, alla köper det. Okej. Någon fråga från 1 minut kvar här. Precis, 1 minut. Någon fråga för publiken, eller 2 kanske också. Vi kan gå över några minuter. Lägg upp handen. Nej, icke. Det finns en fråga från chatten. Okej. Vilken roll ser ni att offentlig upphandling kan ha för företags utveckling av cirkulära affärsmodeller? Alltså, vi har inte tittat på just offentlig upphandling. Däremot en grej vi har sett är problem gällande rent privat upphandling. I och med att många storföretags procurement-funktioner är fortfarande mycket mer vana att handla produkter än att handla till exempel avancerade lösningar eller tjänstekontrakt. Det i sig utgör en barriär. Jag vet inte om vi pratar så mycket om det i rapporten, men det är någonting vi har sett i vår forskning. Och gissningsvis så borde liksom offentlig upphandling också spela en stor roll. Ja, varsågod. Nej, bara ett inspel att det är nog väldigt viktigt att jobba med de här avfallsdirektiven på olika sätt. För att om vi ska ta tillvara på alla de här resurserna, om man sätter säkerhetskraven så extremt högt, så slåss alla om att få använda PET för att det är livsmedelsklassat. Men egentligen skulle inte det behövas till bärkassar som man bär hem maten ifrån ICA till exempel. Så vi måste tänka med lite mer sunt förnuft vad som verkligen behövs på olika nivåer om vi ska kunna ta tillvara på allt material. Jag har en fråga till innan vi stänger butiken så att vi inte går över allt för mycket. Och det är... Just det. Kanske. Jag måste titta här innan. Just det, ungefär så här tror jag man tänkte. Vad bör man sätta in stöten då? Liksom, givet den här passan. Vilken stöt skulle kunna liksom på ett spritt kunna liksom sätta igång den diffusionen av affärsmodeller? Svår fråga. Vad bör man sätta in stöten? I mean, I think one example I think about is recycling quite a bit. I mean, for industrial waste especially. I think we could have some more clarity on incentivizing this change of behavior. I think Norway is a great example of trying to, make changes and kind of providing incentives for entrepreneurs to actually take on this role because larger companies don't want to. I think that could be a support. Jag tror att mitt svar, du får mig att tänka på en tv-serie som min fru tittar på, men inte jag, som heter A Million Little Things. Jag tror inte att det är en stöt. Jag tror att det är jättemycket små stötar som behövs på alla möjliga ställen för att vi liksom ska få till det här att hända. Jag tror inte vi har en silver bullet, utan jag tror att det är något vi tror jag försöker kanske göra en poäng. Vi kanske borde ha lyft det ännu mer i rapporten. Att det finns väldigt många olika typer av barriärer och blockers. Och det finns också många typer av praktiker som är bra men som ligger i tidig fas som behöver förbättras. Så här är det verkligen en fråga om att jobba på många olika fronter samtidigt. Det är väl bra, absolut. Men jag tänker en annan sak. Vi måste också mäta det vi vill ha. För idag mäter vi mycket som vi inte längre behöver. Så att jag tror också alla de här nya sätten att arbeta kräver att vi kommer behöva mäta helt annat. Och i världen, det är det jag försökte säga förut, om att man ger värden till sånt som vi idag inte har. För jag tänker mig i många avtal idag utgår man ifrån att vissa saker finns. Det är ofta de mjuka värdena. Det är kanske sånt som kommer ha större värde, luft och andra saker som är naturens värden. Vad är det för värde? Det finns ju inte idag på det sättet. Så att jag tror att man behöver jobba mycket med just värde och att se över det gamla. Bra. Okej. Inga mer frågor. Tack för den här rapporten. Suveränt bra. Har ni gått på ganska kort tid också. Tack för panelen också som har kommit hit. Och försökt svara på de här stora frågorna. Jag tänker inte sammanfatta, men på något vis tycker jag ändå liksom att det finns en förhoppning att det här kan gå med interna medel i företagen och lite mera mod. Och inte minst liksom institutionella regleringar som faktiskt främjar detta på ett eller annat sätt. Och det är väl liksom ett budskap till både politik och företagsledare att man ska jobba med detta. Det har ni gjort tycker jag. Tack så mycket.